Åh, vad gott. Kolla den där. Har du smakat den pommesen? Mm, har du smakat? Mm, ja jag smakade den. Den var god, den var god. Den rinner sig fett nice. Jag ska lägga in några också. Ja, då har jag en falafel. Falafel med bröd. Mm. Det blir gott, bra att man fick kolla. Var köpte du ifrån? Vad fan hette det? Pizzeria. Jag kommer inte ihåg. Någonting. Vad fan hette det? Men det var Foodora, va? Ja, det var Foodora. Ja, lätt det med Foodora att beställa, just. Ja, men så lätt att man glömmer bort restaurangens namn till och med. Ja, då klickar bara, man säger något man gillar, klickar bara, sen boom. Ja, jag kommer inte ihåg vad de heter. Mm. Fan också. Fy fan. Det här är inte bra, alltså. Nej. Men det är bra. Det blir smalare, så lugnt. Love you. Vänta, jag måste bara få in det här. Mm. Kolla det där. Uff. Jag lägger pommes i också. Mm. Okay. Hejdå. Ja, hejdå.